Att han förlorade 89 medlemmar av sin släkt under förintelsen. And weighed less than 40 kilo when the American soldiers liberated Mauthausen. Och han vägde mindre än 40 kilo när amerikanerna befriade Mauthausen, lägret han var i. I asked him, Simon, Jag frågade honom, Simon, were you surprised by how many Nazis there were? blev du förvånad över att inse hur många nazister det fanns? He said no. Nej, sa han. But I was deeply disappointed by how few anti-Nazis there were. Men däremot så var jag djupt besviken över att inse hur få antinazister det fanns. Let me say, speaking very personally, Låt mig säga väldigt personligen, how much positive energy and reassurance the people of faith in this room tonight are giving to us that we are not alone in our struggle against anti-Semitism, and we are bound with wonderful partners in our love for the Holy Land. hur mycket trygghet och uppmuntran och positiv energi det innebär för oss att möta människor av olika tro här i rummet ikväll som binds samman av det här stödet och kärleken till det heliga landet. This wonderful exhibition, People Book Land, Den här underbara utställningen, Folket, boken, landet, the 3,500-year relationship of the Jewish people and the Holy Land, det 3500 år långa relationen mellan det judiska folket och det heliga landet, was a labor of love of the Simon Wiesenthal Center and the late Professor Robert Wistridge. Det var ett arbete som låg på Simon Wiesenthal-centret och the late professor, Robert Wistridges hjärta. Det låg varmt om hjärtat. We're very honored that this exhibition has been at UNESCO headquarters in Paris. Och vi är hedrade att ha fått se den här utställningen ställas ut i UNESCO-centret i Paris. Capitol Hill in Washington, D.C. Och Capitol Hill i Washington i USA. The House of Commons in London. Och i parlamentet i London. The Vatican. Vatikanstaten. The Buenos Aires. Tokyo. New Delhi. And many other capitals, Copenhagen. Många andra huvudstäder. With our help of our wonderful friends here. Med hjälp av våra underbara vänner här. And it's one universal praise. Och det är över hela världen så har man lovordat den här utställningen. I have to admit that I have not attended every single opening around the world. Jag har inte varit med på precis varenda invigningsceremoni över hela världen. Indeed, I'm sorry that I let the two Christines down. Jag är ledsen att jag gjorde de två Kristinerna besvikna. At the opening in Visby, they were attacked by neo-Nazis. För att när utställningen invigdes i Visby så blev de attackerade av nynazister. Not that they needed my help, but I would have liked to be alongside them in any event. Inte att de behövde min hjälp, men jag hade velat vara där i alla fall. So the question is, så frågan är, what am I doing here? Vad gör jag här? It's a long way. Det är långt from Los Angeles to Malmo. So, Mr. Deputy Mayor, I'm here to deliver a message through you to the city fathers. Jag vill ge ett budskap till Malmös ledare via dig, kommunalrådet Andreas. Dr. Samuels and I were here a few years ago. Dr. Samuels och jag var här för några år sedan. Meeting with other leaders. Och vi träffade andra ledare. And it became clear from those meetings och det blev tydligt i de här mötena that the Jewish citizens of this city weren't and would not be fully protected under the law by the city fathers. Att de judiska medborgarna skulle inte få ett fullgott skydd i den här staden med hjälp av lagen. Much has changed in those years. Mycket har förändrats under de senaste åren. I've learned from the rabbi jag har hört här från of his wonderful initiatives with new Muslim partners. Om det här fantastiska initiativet tillsammans med muslimska partners. I have been moved to tears by the solidarity felt tonight in this wonderful program. Och jag blev rörd till tårar av solidariteten som jag känner i det här fantastiska programmet vi har här ikväll. So Malmo is actually a very special place
for the Jewish people. Så Malmö börjar bli ett väldigt speciellt ställe för det judiska folket. And we would love nothing better than to remove the travel advisory. Och vi skulle inte kunna tänka oss någonting bättre än att ta bort den här avrådan från att resa hit. But we can't do it yet. Men vi vågar inte göra det ännu. We're close, but we need a little bit more attention and help from the police and the political leaders of the city. Vi är nära, men vi behöver lite mer uppmärksamhet och hjälp från polisen och det politiska ledarskapet i staden. And when that happens, och när det händer, I'll drag my old body back here to thank you personally. kommer jag att ta mig tillbaka hit för att tacka er personligen. I was asked to expand a little bit on my comments, so let me give you a little history about the exhibition. Jag blev ombedd att säga lite mer om det här, så låt mig berätta lite mer om utställningens bakgrund. All friends of Israel are familiar with the fact, the tragedy actually. Alla vänner av Israel, alla Israels vänner känner till faktum att that UNESCO, that exists in order to protect and safeguard history. Att UNESCO som existerar för att skydda och bevara minnet av det som har hänt i historien. Was hijacked by forces that want to erase Jewish and Christian history from the Holy Land. Blev kapat av krafter som vill sudda ut den judiska och den kristna historien i det heliga landet. The Western Wall, Rachel's tomb, the tomb of the patriarchs. Västra muren, Rakels grav, patriarkernas grav. Have all been rebranded as exclusively Muslim sites. Har alla fått nya namn som beskriver dem som exklusivt muslimska platser. And what we've learned in the last 4 decades at the Simon Wiesenthal Center, och det vi har lärt oss under de 4 senaste decennierna i Simon Wiesenthal-centret, and what most good parents know instinctively, och vad de flesta föräldrar vet instinktivt, that the best disinfectant for lies desinfektionsmedlet för lögner is the truth. är sanningen. And the exhibition from Abraham, our patriarch, until Waze, our current guide in the desert. On our Waze, W-A-Z-E. You have it on your iPhone. Waze. Från patriarken Abraham till den här appen the sojourner to Waze, which sometimes works in Malmo, when we discovered this afternoon. Sometimes doesn't work so good. Ibland fungerar det i Malmö upptäckte vi eftermiddag, så ibland inte fungerar så bra den här appen. And the brilliance of Professor Wistridge's narrative, och det fantastiska i professor Wistridge's berättelse, I think, is to the extent that is humanly possible, är att så långt det är mänskligt möjligt, there's no politics in this presentation. Så finns det ingen politik i den här framställningen. What it is about, vad det handlar om, and what binds the people in this room here tonight, och vad som beyond the Holy Land, förutom det heliga landet, are values. Det är värderingar. We celebrate, we don't apologize for the wonderful values that the Torah, the Bible, our faiths have brought us to this point. Vi firar, vi ber inte om ursäkt för de underbara värden som bärs av Toran och Bibeln som har fört oss till den punkt där vi är idag. In closing, för att avsluta, as we speak right now, we don't exactly know what's going on the border at Gaza. Medan vi talar nu så vet vi inte riktigt vad som försiggår på gränsen till Gaza. We pray for the peace. Vi ber om fred. And we have to prepare for war. Men vi måste förbereda oss för krig. And we should be crying. Och vi borde gråta. For the citizens of Gaza who are used as human shields by Hamas. Och ropa ut i förtvivlan för invånarna i Gaza som används som mänskliga sköldar av Hamas. We should be crying for the students, the children in Gaza, brainwashed in UNRWA's paid schools to hate my grandchildren and 8 million other Israeli citizens.
Vi borde gråta för de barn och elever i skolor i Gaza som utbildas i att hata migrantbarn och 8 miljoner israeliska invånare. We should cry for the children of Gaza who've spent all summer training with live ammunition. Vi borde gråta för Gazas barn som tränade hela sommaren med riktig ammunition. And who have happily affixed toys and bright lights to arson balloons that have floated over the border and destroyed so much of southern Israel's beautiful forests and crops. Och som glatt har liksom fäst brandbomber, leksaker med brandbomber på ballonger som har liksom skickats iväg ut och in på israeliskt område och förstört mycket. So I think the message, the underlying message of your rabbi here in Malmo, så jag tror att det underliggande budskapet i det som är rabbi här i Malmö säger is something that we always need to internalize, är någonting som vi alltid behöver ta till oss. which is we don't demonize our enemies on the other side of the border. Att vi ska inte demonisera vår fiende på andra sidan gränsen. We will try to find ways to improve their lives and to safeguard ours. Vi försöker hitta sätt att förbättra deras liv och trygga våra liv. But we also learned the hard way the Jewish people did. Men vi har också lärt oss den svåra vägen det judiska folket har lärt sig. That we have a responsibility to the younger generations that never again means never again. Att vi har ett ansvar inför den unga generationen att aldrig mer måste få betyda aldrig mer. Again, I want to thank the organizers, not just for this evening. They've been bringing the exhibition and will continue to do so in important venues in Sweden. Jag vill tacka igen ni som har organiserat den här kvällen, inte bara här ikväll utan att ni kommer att ta den här utställningen till andra viktiga platser i Sverige. But for their heartfelt commitment to the people and the land. Men också för er att den överlåtelsen ni visar era hjärtan till folket och till landet. The land of Israel. Landet Israel. Shalom, thank you very much. Shalom, tack.